köra bil en gång, men det var en stenplats. Ja. Det är helt skumdropp. Hur fattar du då? Nej, jag vet inte. Damestenar? Ja. Nej, fan, men nu var det extremt. Ja, fan, det är... Vad kör du med? Det är samma eller samma? Ja, vi kör utan dräkt nu istället. Ja. Är det bättre eller? Ja. Ska vi gå på mer tekniken och dräkten så att... Jobba på passeringen där. 2 minuter kvar. Få ut huvudet. Sätt på att få ut huvudet. Ja, ta ut handen. Ja, passera, passera. Vi får handen här. Ja. Kom igen nu Tobbe! Ja. Vinner bara Klara. Tobbe. Bra Tobbe.